Idag ska vi gå på djupet med den här Goldminer 30. Ett trollingbete med riktigt bra fartegenskaper. Ja, Goldminer 30 det är primärt framtaget som ett trollingbete. Det är klart att man kan spinnfiska också, men primärt skulle jag säga att det är tänkt för gös eller gädda. Framförallt i de låga hastigheterna så får en väldigt stor gäddlunk i det här betet. Jag skulle säga att det påminner lite om Storms gamla klassiker Big Mac. Starta klockan så ska jag berätta mer. Om vi kollar på Goldminer då, eller Goldminer 30 som den heter, så är det så att 30 det står för djupgåendet i fot, alltså ungefär 9 meter. Sen beror ju alltid den exakta djupet på hur fort man kör, vilken lindimension man har, hur långa släpp man har och så vidare. Så att ja, det där får man laborera lite med. Och den finns i ett 20-tal olika färger, från det allra skrikigaste till lite mer klassiska, neutrala, svart rygg, silverbuk och så vidare. Så att det finns någonting för alla. Ja, något av det första man lägger märke till på de här betena det är ju kanske den stora skeden. Och det är ju för att den jobbar sig ner ordentligt på djupet och håller sig kvar där oavsett om du fiskar riktigt sakta eller riktigt snabbt. För fartegenskaperna på det här betet det är något helt annat. Från 0,7 knop hela vägen upp till nästan 4 knop så håller den gången, den är stabil, den skär inte ut åt sidorna och den fiskar väldigt bra i hela det fartregistret. Och då kanske man tänker, när behöver man kunna fiska i 4 knop? Ja, det är väl inte det vanligaste kanske. Men låt säga att du fiskar lite snabbare och i en ytterkurva i trolling, då kanske betarna sticker iväg i 4 knop. Och istället för att kantra och tappa gången och börja trassla, så håller Goldminer gången väldigt stadigt och stabilt. Ja, som ni hör så har Goldminer också ett inbyggt rassel, vilket ju attraherar på långt håll och gör det lättare för rovfisken att lokalisera betet. Alltså till att kolla in Goldminer 30 innan det är dags att sticka ut på sommarens alla göstrollingpass. För det är ju lite av sommarens höjdpunkt. Och Goldminer, den dyker ner på djupet där de riktigt stora fiskarna regerar.